Eita, minha voz. Que o misto não tá. Mas ele tá enganando agora. Agora é bro, né? Mas pela bem fora. Sim, sim. Ah! Oh, feio, fala. Eu Vamos tenho que pela bem. trabalhar esse kit boreano. Não é farol, né? Não vai bro. Ah! Snickers. Du får akta dig nu så att allt det här dammet inte sugs in i din dator som gjorde rent. Det här är ju inte ens damm, det känns som hår. Ja, men det är väl djurhår? Det där är hela Mao typ. Jag tror det Säg är hej till Mao. de två vitröda katterna som dammar mest. Faktiskt. Det tror jag om den. Magnus. Tillstrumpa. Tillstrumpa. Vill du ha en strumpa? Herregud. Vill du ha den? Nej, det är lugnt Kan du gå och alltså. slänga den? Men fy fan. Nu kommer de här in i dammsugaren. Det är för att du dammsuger in dem i dammsugaren vid det. Jag dammsuger så sällan så jag har inte gjort det. Word.